Take it away. Here I go again, my, how can I resist you? Ja, det var precis så här det började för riktiga ABBA. Med låten Mamma Mia slog de igenom och blev ett av våra största band någonsin. Nu, 25 år senare, gör A-Teens likadant. Deras första singel med just låten Mamma Mia är den mest sålda i hela Sverige i år. För ett år sedan så spelade jag dataspel och satt hemma och pratade med mina kompisar och så dansade mycket och så. Och nu? Nu så jobbar jag mycket och pratar med mina kompisar i telefon och spelar dataspel. Och dansar inte lika mycket. Men det är en helt annan bild av er idag än vad som var för ett år sedan. När skivbolaget Stockholm Records sökte medlemmar till A-Teens gick de bland annat till Lasse Kühlers dansskola i Stockholm. Där hittade de Amit, Sara, Dani och Marie. Plötsligt var drömmen uppfylld och allt rullade på i rasande fart. Fortfarande har de fyra inte riktigt förstått vad som hänt. Det konstigaste är att ha fans, tycker jag, och bli igenkänd och få skriva autografer och sådär. Att folk, man har ju gått på konserter själv förut och sådär, och nu är det ombytta roller. Nu har de tagit, jag förstår inte om de har tagit sig tid för att gå och titta på oss liksom. Men det tycker jag är jättekonstigt. Det är att de står och hoppar och skriker och är helt hysteriska. Hur mycket får ni själva bestämma? Ganska mycket. Mm. Vi har alltid makten att säga att nej, aldrig i livet. Det gör vi inte. Eller ja, gärna. Det där vill vi jättegärna göra. Snälla. Fixa oss dit. Vi har mycket makt. Vi har lärt dansen och sådär. Så vi är med och påverkar och gör själva också. Och gällande kläder och hur det ska se ut och så, så säger vi också till. Det finns de som tycker att A-Teens dans inte är speciellt märkvärdig med tanke på att de gått på dansskola. De själva säger att den är svårare än den ser ut. Och sen får den heller inte vara för svår. För det är tänkt att vem som helst ska kunna lära sig den genom att titta på videon.